det är att vi får behålla grundlagen som den är. Det pågår en process att smyga in en grundlagsändring genom att smyga ett beslut i riksdagen nu i augusti och sen blir det val och sen i september, oktober så tar man det andra beslutet och då har vi helt plötsligt blivit av med våra grundlagsskyddade rättigheter. Det är ju ett fruktansvärt att folk inte kan åka till jobbet och bli tvungen att bli av med sitt arbete därför det är för dyrt att åka till arbetet. Det här är helt konstlat. Det är helt konstlat. Det behövs inte alls. Drivmedelspriserna ska ner tillbaks till samma nivå. Det här är någonting som bränsleupproret jobbar för och även knapptryckarna. Den är oerhört ljus. Jag har aldrig varit mer positiv än jag är nu. Det beror på att det finns väldigt stora, starka krafter som är på den mänskliga sidan som jobbar för att avskaffa de här riktigt elaka människorna. Ja, de får då ett antal av mina böcker och så får de träffa mitt norska förlag Legitum och vi kommer med en ny bok som heter Old Europe Stop the Evil Replacement. Det här är väl det ställe som har den största spreaden på yttrandefriheten. Den statliga massövervakningen ökar ju bara hela tiden så att folk måste ju lära sig att alltid ha VPN, att inte googla utan titta på Quant med Q i början istället eller Brave, strunta i de här, inte använda Facebook. Ja, det sa jag tidigare, det är den smygande grundlagsändringen. Det är ju fortfarande då att vi i Sverige får ett födelsetal på 2,1. Vi får se. Jag har ingen aning. Jag uppmanar alla att vara aktiva, att engagera sig i röstprocessen. Jag kom och hälsa på oss på bokmässan. Det här är kanske det bästa tillfället.